God morgon, denna sal! Jag vaknade att det är en onsdag och jag håller på att kolla på Tingeling. Klockan är 11:50. Alltså det är så fucking skönt med lov att bara sova så länge man vill. Det är så jävla nice. Idag blir det en vloggdag och det blir en partajvlogg. Jag skulle ju göra en festvlogg lördags, men jag tappade bort min kamera när jag höll på att fixa mig och allt. Jag blev så arg så jag bara gick härifrån utan den då. Och det var ju förra festen, men... ja, vad fan ska man göra? Finns inget att göra nu. Jag skulle dock vilja haft det på film, men ja, det gick åt helvete. Jag hade också jävla roligt där, alltså det var helt sjukt. Och idag är det Halloweenfest och jag ska vara Joker med Jennifer. Får vi se hur det här slutar. Jag köpte en kavaj här i veckan på Myrorna för fan 105 spänn. Det var skitbra. Och den är röd då, eftersom Joker är röd, gul och grön. Och ja, jag vet att mina naglar är av, alltså don't comment, I know. Jag har inte hunnit göra nya, men det har gått 5 veckor i alla fall. Och min utväxt är katastrof också. Så att ja, det kan inte bli bättre. Jag busade mig igår, det är därför jag är lite orange. Jag tror inte att jag blev så jävla brun. Alltså, så ser man ens skillnad. Så att jag kommer bara ligga här i min säng, kolla lite Disney Plus. Och sen kommer jag gå ner och käka frulle. Och så drar vi igång den här dagen från något håll. Jag har ingen bil heller och den kommer jag få på fredag antagligen. Så att jag kommer inte kunna åka runt eller någonting innan nu. För att de måste jag kommunalt och jag hatar fan det. Men ikväll ska jag och Jennifer åka och fixa oss behandla. Och sen drar vi till Gaddan. Man bara, snygg tjej också, verkligen. Usch, jag är så jävla äcklig. För fan, jag måste verkligen duscha. God morgon min lilla bebis. Kolla vad fin lilla rörluvan. Vad är det för jävla blick du ger mig? Åh, gudläs. Alla borde ha en liten filur och bonny i sitt liv. Nu ska madame hoppa in i duschen. Jag känner mig så jävla ofräsch. Alltså. Speciellt mitt hår. Jag tror jag har haft mitt hår i en bulle så här i 2 dagar. Så nu känner jag äntligen att det är dags att ta en jävligt rejäl dusch då. Alltså jag vet inte, jag ser typ inte att min bus har hjälpt eller något. Det kanske bara är jag. Alltså jag har ingen aning. Fan då. Kanske jätte... Det är lite grann, men inte så mycket som jag vill ha, vad fan. Alltså man jämför med ben. Jag har inte busat det. Och så min hand, alltså vadå, det är typ en nyans. Eller nej, gud, vad är det för skillnad? Det kan vara jag som blir blind också för att jag har vant mig typ med färgen. Men nu ska jag bli fräsch en gång för alla. Alltså för fan vad nice. Jag måste hitta mina kostymbyxor också, för annars kommer jag gå ut naken ikväll. Så där, ja, nu har jag duschat. Min röst, alltså den harklar sig hela tiden. Eller jag måste harkla mig hela tiden för att försvinna typ. Och jag håller på att rensa ut lite kläder. För att alltså min garderob är för kaos. Det ligger liksom saker överallt för att jag inte får plats med det i min garderob. Alltså kolla bara min stol. Här sitter jag liksom och redigerar. Så har jag såhär 100 lager av kläder i ryggen. Och det är jätteobekvämt. Så att det är det jag håller på att göra nu. Och jag kommer sälja det på Thais som jag alltid har gjort. För att jag tycker verkligen att de är så jävla bra. Det är bara söka på Mirabelle så kommer jag komma upp där. Titta så bra det blev. Nu får jag plats med typ allt i min garderob. Här har vi min hög som jag har rensat ut då. Och jag fick hem ett par skor här i veckan. Alltså kolla hur feta. De här är custom made. Jag har gett på tidigare. Ifrån just denna Instagram. Så söker ni på det här på Instagram så kommer ni kunna göra egna skor då. Och det här var de som jag valde att göra nu. Lite pastellfärger för det är så jävla inne nu. Ja men alltså ser ni hur jävla feta är inte de här. Wow, wow, wow. Jag rekommenderar verkligen henne. Hon är så jävla grym. Jag har ett par med så här stänkblod. Det här är ju höga. Men jag har ett par låga också. Som har så här typ lite blod. Jag kan visa dem när jag går ner. Men här har vi mina kläder. 2 av dem som jag ska ha ikväll. Och sen ska jag också hitta mina kostymbyxor. Och nu har jag bara myskläder. Och den här är ifrån Mad Lady. Och brallorna är ifrån Chiquelle. Och det regnar ut i scenen. Fan vad härligt. Här har vi dem. De är lite smutsiga nu då. Tycker du att de är fina eller? Så att ja, ni ser, man kan ju verkligen bestämma hur man vill ha dem. Gulle, hej. Jag hade tänkt att redigera lite. Klockan är 2. Och vi åker från Hanna. För att jag och Jennifer ska fixa oss från Hanna. 19:40 går vårt tåg. Så vi är där typ precis när festen börjar. Vilket är bra för att det kan vara så att de spårar. Det är 60 plus bjudna så att ja. Man vet ju aldrig. Men så att jag ska sitta och redigera. Och sen kommer jag typ inte göra någonting mer. Alltså jag har ju städat och sånt. Så att jag kommer bara ta det chill. Oj. Och det är då den här bloggen jag ska redigera så att jag har den här klar hittills. Så långt som den har gått, fattar ni? Vloggen hittills är redigerad och det tog 50 minuter så att nu är klockan 2:50. Och jag hade lite paket i trappan och by the way jag hittade mina kostymbyxor. Jag hade dock fått några jävla små fläckar. Oj, nu är jag på att ramla. På byxorna, så att jag tog tvål och varmt vatten och en handduk och tog bort det. Det gick ju bra. Så att nu har jag dem checkade och klara i alla fall, vilket känns jätteskönt. De är dock lite blöta så att jag får typ lägga ut dem. Så att de torkar bra. Men lite paketöppning då. Hej fina Mirabelle, vi har skickat lite smycken till dig som vi hoppas att du gillar. Du får jättegärna visa upp detta på dina sociala medier. Kram, smyck, design, bye.
Gud, jag vet inte vad det här är. Är det 111J eller YYY? Ni ser här nere är deras logga på Instagram. Ifall ni vill kika in den. Först här så har vi ett halsband. Och sedan är det ännu ett halsband i metall då. Med massa olika figurer på. Skitgulligt. Tack så jättemycket tjejor. Oh my god, yes! Kolla på det här. Men det här är helt sjukt. Ni vet, jag har ju en skinnjacka. Där det står My Rules, Let's Play. Jag använder den här hela tiden, alltså konstant. Och det här från Emilia, här är hennes Instagram. Alltså hon är så jävla grym. Alltså titta på det här, det är helt galet. Och nu har hon skickat ännu en skinnjacka till mig. Yes, jag ska visa den här. Alltså den är så jävla snygg. Ni kommer tappa hakan, alltså håll i er säger jag bara. Men alltså jag smäller av redan nu. Oh my god. Det här är helt sinnes. Kolla på det här. Alltså ser ni färgerna på den? Det här är helt galet. Wow, wow, wow. Riktig jävla festjacka. Jag kommer ha den här ikväll. Alltså lätt. Alltså hur kan man ens ha sina talang? What the fuck? Du är fan grym. Så nu har jag två jackor. Alltså jag är så glad. Jag är så fucking glad. Och som ni ser så går jag runt utan glasögon. Och det är för att jag lyckades få linsen nu i lördags. Och min plan är att jag kommer ha en röd lins ikväll. Så jag kommer ha den på det här ögat. För det här ögat jag ska göra min jokersminkning som bäst på. Men andra ska bli lite mer vanlig. Jag tänker att det är bra om jag börjar packa redan nu. För jag har ganska mycket jag ska ta med mig. Alltså det är mycket jävla smink. Mycket borstar och accessoarer och allt. Så att jag har det klart. För att jag tänker att alltså, vi ska typ ändå åka snart. Typ om en timme kanske, för då är klockan 16:30 och då har vi liksom, vi tre pers som är tjejer dessutom. Och vi kommer ta en stund på, speciellt jag och Jennifer, för vi är jävla jokare och ja. Vi kan få om sminket typ 5 gånger. Jag tror att Paradise Hotel fuckar lite för att jag kan liksom inte trycka på play. Så att det är nog många som kollar, vilket suger, för jag vill kolla nu. Och klockan är liksom 4:02 så att ja, jag fattar ju att den är lite seg, för jag tror att det är många. Och imorgon börjar Ex on the Beach, äntligen. Fan vad jag har väntat. Men åh, kan jag få se den eller? Här har vi min outfit då. Och den är gul, den här toppen. Det är ett gina linne som jag har vikt upp. Och sen har jag min röda kavaj då. Nu har jag bara en skinnjacka över. Man bara, gud vad snygg. Och sen ska jag spraya mitt hår grönt. Och ja, ni får se hur jag gör allting. Men jag ska ha det backslick. Och sen grönt då. Fan, jag är lite nervös. Tänk om den här gröna stannar. Så går jag runt med grönt hår så här i en månad. Så man bara, gud, snygg. Men Jennifers pappa kommer att hämta mig och hon är med i bilen. Så att vi får skjuts, vilket är asnice. Ingen av oss har käkat heller, så att vi kommer att käka något litet hos Hanna. Och sen drar vi igång det här kalaset. Nu är vi hos Hanna och jag och Jennifer ska göra något litet käk. För vi har inte käkat sen typ i morse. Så jag ska ge två mackor, för annars kommer jag snea. Vad är du? Makaroner. Ja, jag ska ta lite. För att ja, annars kommer 1 och 2 snea här. Och 3 där borta gör det hela tiden. Så. Vad gör du? Alltså, vem kokar fucking med margarin i pastan? Jo, vad fuck är det här? Men jo, man har smör i! Maten är i och jag glömde mina fucking linser jag ska ha. Fin nagel också. Så att nu kommer jag se för jävligt ut. Men jag får göra det bästa av situationen. Och de andra ska kolla PH, men jag vill bara fixa mig nu. Det är 1,5 timme kvar tills jag ska börja åka. För då kommer jag känna att jag är lugn, annars kommer jag bli jättestressad bara. Och då kan jag liksom ta det lugnt och så här, ingen stress och... Andas ut, helt enkelt. Nu har jag sminkat mig och håller på att göra mitt hår så att det är backslick. Det ser jättefettigt ut, fräscht. Jag blev någon blandning mellan en jävla vampyr typ och joker, men ja. Nu ska vi färga håret grönt och Hanna har the mission. Så får vi se hur det här slutar. Fan, jag är nervös. Alltså, hur fan ser jag ut? Jag ser helt jävlig ut. Ja, så här blev det i alla fall. Vad bra. Blir det något där? Ja, det blir skitgrönt. Åh, oh, helvete. Oj, man ser verkligen det här att det inte är grönt. Ja, ska jag fixa det? Åh, men gud! Oj, vad snyggt det här. Nu ska det gå fort som fan och vi ska köpa utblandning. Så jag och Jennifer ska dela på den här. Och just det, så här blev hennes, by the way. Jag kan inte ha grönt hår, för då färgas mitt. Så jag har gröna ögonbryn. Mina kommer säkert ändå. Eller mitt hår kommer säkert ändå missfärgat. Alltså, det är jättegrönt. Hjälp. Nu är vi på tåget. Hej. Vi har med Tufnikon som gör en striptease för oss. Ooh, sexiga tjejen. Hon ska vara 11. Det är hennes, vad heter det där? Vingar. Vart är ditt trollspö? Alltså, kolla på det. Hon har gjort det där själv. Alltså, det är helt galet. Den är skitsnygg. Du kommer ju 100% bort den. Nej, jag ska ha det hela kvällen. Nu är vi väldigt nära. Och vi, alltså, vi ska visa hennes outfit. Den är skitbra. Jag ska vara en 11. Folk bara, är du tingling? Jag bara, men jag är en 11, men liksom inte tingling. Nu ska hon poppa sin kava här. Oh my god. Vi får det av vi får. It's alright. It's alright.
Tjena loggen. Det här är dagen efter fest. Som vanligt så har Mirabelle glömt sin vlogkamera här. Så då tyckte jag att jag behövde styra upp det lite. Okej, tre snabba. Ja, kör. AIK eller Djurgården? AIK. Fotboll eller hockey? Hockey. Mirabelle eller Anderson och Mina? Mirabelle såklart. Med det här sagt, om ni vill se mig mer på YouTube så går ni in och följer mig på Instagram. Asha Dialod. Och sen så ska vi avsluta den här vloggen genom att ni går in och prenumererar på Mirabelles YouTube-kanal. Och lägger en tumme upp. Så ha det bäst.